Hallå allihopa! Vi har faktiskt inlett ett fantastiskt samarbete med Ekovillan. Och jag har idag the privilege att ha med mig båda killarna, Marcus och Andreas. Vem är vem? Andreas är jag. Marcus är jag. Ja. Och vi kommer då från Ekovilla som tillverkar biobaserad isolering. Så att det är precis som det ser ut om man tittar på de här skivorna, så är det gjort från gammalt tidningspapper i grund och botten. Så att cellulosabaserat eller träfiberbaserat om man säger. Och det fina med det här är ju dels att det isolerar väldigt bra. Precis som du sa, det andas, det kan reglera fukten och ta hand om det. Och det kliar inte. Det är härligt att jobba med. Man kan ta det med handen? Jajamän, det är bara tidningspapper. Alltså jag behöver inte ha handskar alls? Nej. Det är så varmt och skönt. Det är lite likt den här gamla skivan som vi hittar här i mitten när vi rev bort allt annat. Det här är ju en asfabord, så det är en traditionell träfiberskiva som man har blandat i lite bitumen i eller asfalt i. Därför heter det asfabord. Och de skivorna vi ska sätta på utsidan här sen, det är en modern variant på dem där man inte behöver ha asfalt i för att de ska klaras, utan det är ren träfiber. Och så har man lite paraffin, alltså det som är i ljus har man som vax på skivan så att den blir vattenfrånstötande. Okej, så vi börjar med den här på utsidan. Det är 45, eftersom det är 45-reglat. Så är det 45 tjocka sådana skivor. Och sen utanpå hade ni någon jättecool också, någon typ board liknande. Jajamän. Det är den stora pallen där borta. Eller vi har ju en öppnad pall här vi kan visa på. Steiko, ja. Alltså det här har jag verkligen inte, kom närmare så ni ser. Det här har jag verkligen inte jobbat med. Och de här är 6 cm tjocka. Exakt. De är ganska lätt att jobba med trots att det är liksom 60 mm isolering. Ja, det är som att sätta golv. Ja, spontad runt om hela vägen. Ja. Så man bara klickar i. Ja. I vanliga fall har man ju stående reglar på utsidan när man håller på. Men här blir det lite special eftersom vi river en gammal. Ja. Så då kommer vi sätta skivorna stående. Och det enda man behöver tänka på här är egentligen att du har en skiva som du ser som är mer obehandlad, som det inte står någon text på. Ska vi vända så ni ser också. Så den är liksom inåt. Ja, det är inåt. För den är obehandlad och så ser man ganska tydligt att den här alltså sidan är behandlad. Då har man också texten så står det outside. Så här om du häller vatten på det så rinner vattnet bara av. Du kan till och med se något liten att det bara pärlar sig liksom. Så man behöver liksom inte plassa in den? Nej, du behöver inte tejpa några skarvar eller någonting. Det enda är de exponerade sidorna, som vi tar ett hörn här exempelvis. Det kommer vi visa när vi sätter upp det sen. Men de här sidorna kan ju teoretiskt sett suga lite fukt. Ja. Så att då primar man lite och så tejpar man. Men det kommer vi visa lite noggrannare sen. Det blir hörnerna runt fönster och dörrar och ner mot syllen. Ja. Och det här är också inget som liksom klias? Det är ren träfiber, det är ingenting annat. Man hoppar ju över den där plasten. Ja. Det går mycket fortare att få till. Exakt. Och så att det andas och att det... Vi kommer visa lite sen på insidan också, för där kommer vi sätta en 70 mm sån här för att reglarna är 70. Och sen kommer vi sätta upp en duk. En sån här ångbromsduk istället för plastfolien då. Ja. Och det här är samma sak. Det ska vara lufttätt som en plastfolie, men det ska också kunna andas. Det blir lite mer som en sån här jacka, så det är Gore-Tex. Helt tätt mot vatten och vind, men det släpper igenom lite fukt i ångfas så att man stänger inte in fukten i väggen. Men vänta, den här sågen, den är inte... Den har inga tänder. Den har inga tänder. Men gud. Och det är så man ska göra när man ska skära i de här materialen, när det är lättare att köra en sån här specialsåg utan tänder. Ja. Sen finns det även till klingor och sånt finns det nu speciella blad för att skära i sån här typ av isolering. Och det är samma som man använder till de här hårdare träfiberskivorna. Okay. Men det går även med vanliga kapande verktyg med tänder. Det är bara att det får inte riktigt lika fint snitt. Ja, men det duger ändå. Ja. Då gör man det här så det är väldigt enkelt att skära i också. Åh jäklar, tjusigt. Det var ett fint kutt. Så det viktiga är att tänka här att man inte liksom bullar upp för mycket. Det ska verkligen få en fin fit. Ja men precis. Som sagt var, den är ju ändå lite flexig de här skivorna också. Fast de är ju mer densitet då än en guldfiberskiva exempelvis. Så att ta lite övermått när man mäter exempelvis. Ja. Det här kommer ju gå på ett nafs. Det här går på ett nafs det.
Så. Är det godkänt? Det är godkänt. Gud vad lätt. Alltså det coola med det hela det är att man verkligen slopar plastet sen. Jag fattar inte. Hur jäkla bra kan det vara att det har det här typ membran, eller vad heter det? Membran på. Membran. Det skyddet. Membran heter det. Ja, men precis. Nej, men så här är det också att skulle man exempelvis skippa den här träfiberskivan, då behöver man ju sätta en vindduk då på det här. Och det har ju med att inte luften nu ska ta sig in i isoleringen. Så att man får även vindtätt utifrån. Det är ju lika viktigt som insidan egentligen. Att man har det vindtätt utifrån och lufttätt inifrån då. Så att skulle vi bara klä det här så då sätter man en vindduk då. Ja. Men nu har vi ju valt att använda den där Steico-skivan också eftersom stommen är så tunn. Ja, men så exakt. Då, det är därför vi har utökat. Bara för att få extra isolering. Ja. Och det är ju så att med de här skivorna så har vi också olika dimensioner. Men just nu när man ska tilläggsisolera då är det bra att man går upp på en lite tjockare dimension då. Ja. Alltså vet du, jag jobbar aldrig utan handskar. Jag hatar att få mina händer så här, du vet, det är typ som mjöl. Men det här är ju fan kalasbra. Försvinn, humlor. De hade byggt så många bon här. Kolla vad fint! Det är nästan att jag gillar, det här är typ som terrasso. Det är jättefint. Alltså visst är det fint? Terrasso-kakel. Kan det vara så här eller är det för... Det där går jättebra för sen bra. kommer vi med träfiberskivan som kommer klämma in det där ändå. Okay. Så det blir jättebra. Kalasbra. Undrar om man kan se en bokstav i tidningen? Ja då. Jo, här! Men gud! Någonting. Gud vad roligt. Nästan hos Anna. Ja men exakt! Nej, någon har skrivit om mig. Hope only good. Den ska mer utåt. Eller vänta. Det ska så. Ja. Eller in i underkant. Lite. Sen in underkant. Så. Så tycker jag. Ja. Så fäst den bara någonstans. I den eller den? Nej, bara i skivan. Då kan du sätta den typ bara där. Det behövs inte så mycket mer. Va? Bara 2 skruv? Sen klämmer man den med spikläkten och det är så den sitter fast. Nu är det bara för att montera. Aha. Så 2 per skiva räcker alldeles utmärkt. Alltså jag var beredd på att... Men man kan sätta en där och en typ där uppe så får man ju lite mer mera. stadga. Du kan sätta en till bara blir för det nu. att det går kant till kant hela vägen. Ja. Och sen kommer vi kapa till en liten som går hela vägen ner hit. För det blir lite special här när det är renovering. För här lär vi stoppa i sån här skiva. Och så lär vi få det tätt här emot så att det inte kan komma in fukt. Ja. Jäklar, det var Kommer fint. ner. Det blir lite krångel längst ner just nu eftersom det ser ut så här. Men så får det vara. Men det löser vi. Ska jag sätta en till här? Ja, det kan det. Bara för det är kul. Ja. Vad heter det? Gegga under sig. Ja. Nu kommer det.
Jag har satt igång grillen. För här byggs det på smidigt material. Jag älskar hur smidigt det är att få upp det. Gud. Shimmy, shimmy. Ja, ska jag vilja att jag går in och smaskar till den lite? Ja. Kanon. Ska jag ta lite här uppe? Ja. Så. Nu har vi kommit till stadiet då vi ska prima och tejpa hörnet. Så skakar. Så jag följer order här. Skaka ordentligt. Och den här tejpen som vi ska använda, den är ganska bred. Så den ska ju gå liksom runt, I guess, eller hur? Det är till om jag säger fel. Ja, stämmer helt. Men ska jag bara dra... Alltså mer än det? Ja. Lite till. Good? Ja, som du gjorde nu, så kör en sväng till likadant. Uppifrån och ner. Bra. Förlåt, nu vart det nerifrån. Nej, det gör ingenting. Så, det är jättebra. Och sen även på den här sidan, eller? Ja. Det är för att träfiberskivan är porös. Ja, Då blir det väldigt svårt för tejpen att fästa. Så att det här är egentligen lim på burken, om man säger. Som förseglar ytan, så det blir lättare för tejpen att fästa. exakt. Så där. Då väntar vi lite. En viktig faktor här blir ju att vi kommer ju lägga isolering här inne också. Ja, Och här vill vi inte att det ska bli något vatten, eller när det ligger massa snö här på vintern, att det ska börja suga upp något vatten här. ja. Så därför kommer vi tejpa mellan grunden här och upp mot skivan också. Okej, så en tejp här i skarven. Ja, det blir bara nu för att vi renkapar. Du kan ju titta. Ja. Får vi till det så att du får upp den bra, då sätter vi bara upp den hela vägen och då kommer den här skivan gå ner ungefär hit. Och täcka för isoleringen här. Och då tejpar vi bara den lilla delen upp så här bara. Okej, så på fasad och så upp. Ja. Ja. Dags för ombroms. Ja. Och den här var ju så häftig, för vi har ju använt den där uppe. Den är ju till och med dubbelvikt. Det är hur Exakt. mycket som helst i den här rullen. Vi har ju tänkt att det ska vara smidigt att ta med sig den hem från byggvaruhandeln exempelvis och få in den i bilen. Och sen Ja, när man exakt. håller på med den också, att man kan häfta ovankant och så fälla ner den. Så det blir lätt att jobba med. Ja. Så man får med sig Jättesmart. 75 kvadrat på en hel sån här rulle. Jäklar. Ja, det räcker gott och väl. Sen våra ångbromsar, man ser det här när man vecklar ut den lite, att vi har ju ett nät i den. Och det är ju gjort för att det ska funka bra när vi sprutar lösull bakom. Ja. Som i taket här sen kommer vi ha lösull och då blir den mycket, mycket styvare. Ja. När man kör med skivor så kan man köra en ångbroms utan sånt här nät också. Men den här blir väldigt styv och lätt att jobba med. Så att det är aldrig fel. Just den här ångbromsen är en Ecovilla SD5 Pro. Och det betyder att den har en SD-värde. Ett ånggenomgångsmotstånd på 5 meter.
Vad betyder det? Det är alltså, det tar lika lång tid för fukten att vandra genom den här lufttäta folien som 5 meter luft. Och har man en plastfolie, de ligger på 100 till 300 meter. Så de är ju fortfarande inte helt diffusionstäta jämfört med en fuktspärr eller liknande som man har i ett badrum. De kan vara 3000 meter. Men den här är alltså delvis diffusionsöppen kan man säga. Det vill säga att skulle det fastna någon fukt här i väggen, ja, utåt har vi träfiberskivan, den är helt diffusionsöppen så där kan all fukt torka ut. Ja. Och inåt nu med den här, då kommer det bromsa lite fukt på väg in i väggen. Men blir det fuktigt i väggen, då kan det torka inåt också. När solen ligger på exempelvis. Så man stänger aldrig in fukten. Så det kommer aldrig bli fuktigt? Exakt, som i gamla hus. Som i gamla hus? Timmerhus eller sågspånshus eller liknande. Det är sällan man hittar en fuktskada när man river i ett sånt hus. Och det är för att man stänger aldrig in fukten. Trä kan ju hantera och buffra fukt hela tiden. Samma som de här skivorna kan. Sen är det roliga med de här skivorna som vi inte tänker på. De är ju väldigt trevliga att jobba med eftersom att det är bara tidningspapper och lite träfiber i dem. Men när vi pratar bygge idag, så det som har mest klimatpåverkan förutom betongen, det är oftast glas- eller stenhus'isoleringen. Eller PIR eller PUR eller EPS som är baserat på olja. De här skivorna är ju tidningspapper som vi dessutom återvinner så att vi binder cirka 1,3 kilo koldioxid per varje kilo skiva som vi sätter i. Så att den klimatkompenserar för resten av bygget. Det där var jättekomplicerat för mig. Jag hoppas ni fattar det. Men den är klimatneutral i alla fall. Den är Säg bara det. Ja. Det var så mycket förkortningar. Men det är alltid någon som undrar hur mycket. Men man kan räkna på att den här kompenserar för en betongplatta och sådär. Så att man kan bygga nästan klimatneutrala hus tack vare att byta ut den gamla konventionella isoleringen mot sån här isolering. Ja, då så. Fan, fantastiskt. Ska vi se om vi kan få upp den här då? Yes, i box. Jag bara känner med alla de här alltså fantastiska produkterna hur fort jag kommer bygga upp det här huset. Det är ju flera steg man inte behöver liksom få till. Exakt. Och sen att jag är bara otroligt tacksam att det inte blir någon fukt kvar i väggarna efter. Typ så, eller? Nu sparar jag den alldeles. Den är ju väldigt lång. Ja. Kan släppa ner lite på golvet för där kanske vi vill ha någonting att tejpa ner mot och så kan vi ha lite uppåt. Sen har vi såna här fina kryss överallt. Så att är man duktig när man spänner upp den och får dem ganska rakt, då kan man använda dem sen för att läkta eller så också. För det är, det är 10 centimeter ungefär runt, eller mellan dem. Och hur många skulle man säga att man... Eller det hur spelar avståndet? I det här fallet nu så blir det ju skivor direkt på, OSB och gips. Vill man ha ett installationsskikt då lägger man ju ner och glespanel. installationsskikt, det är ju för att kunna dra skapa el. ett avstånd. Ja, om man vill kunna dra el och sådär. Om man vill skydda när man skruvar in så att man inte punkterar ångbromsen, kan man också använda en glesläkt då, 28-70 eller 45-45. Nu är ju hela väggen färdigisolerad så hade vi haft där hade vi kört en 28-70 eller någonting sånt bara för att kunna dra elen. Och det räcker ju. Ja, och den håller ju uppe duken så att det här är bara för att fästa upp den. Så det är alltid bra om man är lite generös i kanterna. Jag var lite för taskig här så vi kommer inte hela vägen dit. Men sen vill jag att jag staplar på golvet också. Det behöver vi inte göra nu utan det blir lite sen, vet du om du ska riva upp det eller om du ska, så det är bättre att låta den vara. Ja. Annars om golvet ska vara kvar, då tejpar man ner mot golvet sen också. Och det är väl det här som är det stora. Det kan aldrig vara för lufttätt. Det är jättenoggrant med hur man tejpar och sånt där. Dels för fukt, för det tar sig in där det är otätheter. Men även energieffektiviteten. För läcker det luft genom väggen, då måste du värma mer luft och då går det åt mer energi. Så att man behöver aldrig vara rädd för att tejpa för mycket. Utan det är bra att vara noggrann med tejpningen. Men som sagt, den är vindtät som en plastfolie, men den släpper igenom fukten då, så vi stänger inte in den. Det är de stora. Men hur blir, för om jag sätter OSB sen, och sen, för den skruvas ju i reglarna. Och gipsen skruvas ju direkt i OSB:n. Men skulle den punktera det här, vad händer då? Det gör ingenting nu när du har träfibrer så bakom, det blir så lufttätt i alla fall. Och så länge skruven sitter där så är det ju också tätt. Ja, man får inte dra ut skruv. Nej, så de bara skruvar man in. Nu behöver typ en stege nästan här uppe.
Det här blir så jäkla bra. Det är så här Nu har vi en välisolerad vägg. smart bygge. Jag har gjort en hel yttervägg här nu bara på några timmar. Ja. Både invändigt och utvändigt. Oj, en till. Tog det Jag slut som kanske? missade. Jag ska missa att komma ända där ute. Så, titta. Alltså hur enkelt. Men, och sen den här överlappningen. Så tanken är att den här ska möta duken exakt I likadan taket? som kommer gå i taket. Så att de ska ihop någonstans. Antingen så skarvar man det här, man får skära loss så att man kan tejpa runt på sidorna. Ja. Men då kan ju lika gärna använda den här. Ja, du kan ju börja med där en bit upp i taket. Ja, exakt. Och så överlappar du takduken ända hit då. Så i det här huset så kanske jag sagt förut också. Det här ska ju vara synligt. Så det ska ju gå i vinkeln. Det är därför vi har också reglat ut så att takstolen är tjockare för mer isolering. Som ni kommer att spruta in sen. Ja, där blir det lösull i snedtakerna. Ja. Och det är samma princip. Vi sätter en sån här duk, men där sätter vi de här 28-70 glesen på center till center 300 mm. För det kommer bulla ut lite när vi fyller på med lösull. Exakt. För det packar vi ganska hårt. Och tittar man här så kommer många kanske se, vad fasiken, du har inte satt upp någon luftspalt än. Nej. Och det ska vi inte ha här. Nej, varför det? För på utsidan då har vi en diffusionsöppen underlagstakduk och sen läkt och sen pannplåten då. Så att då får vi luftspalten på utsidan av taket. Då sparar vi massa plats och så får vi mer välisolerat. Så det är gamla metoder att ha luftspalten. Är det så? Kan man säga det nu? När det finns så här fina finesser. Tittar man på det så fram till 50-talet så hade man inte luftspalt i tak utan då hade man käpa på utsidan, råspont, sågspån eller torv eller liknande i snedtakerna och på vindarna, men inga luftspalter alls. Och sen när man började med mineralullen där på 60-talet då började man sätta luftspalter för man hade mycket mindre isolering. Och då behövde man luftspalten inte på grund av fukt främst utan främst för att kyla av yttertaket för att inte få massa istappar. Ja, jag fattar. Så att det är främst en grej för att kyla av yttertaket, men nu när vi har så välisolerade tak då kommer ju inte värmen upp så då får du ändå inga istappar. Skulle man ha väldigt tunt med isolering då är det bra att ha en luftspalt fortfarande så att man inte får istappar överallt. Då. Jag var lite tajt när jag skar, det var lite dåligt. Du var lite snål där Ja. såg jag. Oj, oj, oj. Thank you. Och den här skulle då inte ha fäst om inte vi hade Nej, exakt. primern. Det är ju en väldigt rigid yta med små träfibrer så att även om tejpen fäster på ytan lite så är det väldigt lätt att den ramlar av. Skulle man säga att den är typ porösig? Är det Ja, därför? det är ju det riktiga namnet liksom om man pratar industri, vad är det man tillverkar så är det en porös träfiberskiva. Ja. Oj. Det fina med den där tejpen är att man kan alltid ta om lite grann. Ja, men den tog med lite. Ja. Kolla vad fint! Superbra. Nu är den här tätt som tusan. Ja. Och det är för att skydda den här exponerade träfibersidan. Exakt. Den här suger inte vatten. Nej. Men den här som är kapad här skulle kunna suga vatten. Nu ska det mycket till att det kommer in vatten här. Men som sagt, hängslen och livrem är aldrig fel när man bygger. Nej. Nej, verkligen inte. Sen med all tejp. För det här ser vi ju inte liksom. Så fort jag har fått på fasad. Ja, Man vet ju inte vad som händer här bak. exakt. Så vet man att det är så pass bra gjort från början. Då kan man ju liksom sova bra på natten. Exakt. Den här tejpen är så fin för man kan liksom ta om med den. Men när man väl har tryckt till den då härdar den. Så att om 48 timmar då släpper inte tejpen utan i sådana fall så får man med hela lagret med träfiberskiva man får kriva bort det. För nu är det härdat med den här den primern. sitter som tusan faktiskt. Jag jättebra. trodde inte att den skulle sitta för den kändes inte så klibbig. Nej. Alltså, Jämför man med den klassisk lurar. grön tejp, den lurar man med att man tar lite mer gram Ja. och då hugger den. Ja. Men den blir som att den rinner av. Det här limmet är mycket bättre för det här härdar verkligen med ytan och så sitter det verkligen fast. Så att efter 48 timmar så sitter de här tejperna,
De här blåa då vi blir har det bättre än hårt. alla andra. Jävlar. Att ni har kommit hit och demonstrerat. För nu vet jag hur jag ska fortsätta. Runt Kul. båda attefallarna. Exakt. Helt fantastiskt. Thank you so much. Tack. Tack till Ekovillan, bästa teamet. Det kommer bli så fint. Och så, Det blir superbra. Ja, vi kommer att sova gott. Och du kommer sova varmt, Lucy, bakom kamera. Det ska du vara tacksam över. Tack för att ni kom. Tack. Det var ett nöje.